Vi ska titta på ändringskvot och hur man ställer upp den, och vi ska göra det i två olika exempel. Men vi ska också titta på vad det är man egentligen bestämmer. I det första exemplet så ser vi en tabell här där vi kan se hur lång en person har varit när man mätt längden under de fyra första åren. Och vi kan fråga oss vad den genomsnittliga tillväxthastigheten för det här barnet har varit från 1 till 4 år. Ja, 1 år, då var det här barnet 77 cm. Och vid åldern 4 år så var barnet 104 cm. När vi då efterfrågar den genomsnittliga tillväxthastigheten från 1 till 4 år, det vi är ute efter då, det är hur många centimeter det här barnet växte per år mellan de här åldrarna. Och det vi ska haka fast vid är ordet hastighet. För så fort det handlar om hastighet så är det ändringskvot som är aktuell. Och då kan vi direkt skriva delta y genom delta x. Och då, det första problemet då, det är att bli att bestämma vad som ska vara x och vad som ska vara y. Och det man letar då efter, det är den beroende variabeln och den oberoende. Och här ser vi att längden beror ju på hur gammal personen är. Så den oberoende variabeln är längden och den beroende är åldern. Och ändringskvoten får vi som y2 minus y1 dividerat på x2 minus x1. Och y2, ja, det är längden vid åldern 4 år, det vill säga 104 cm. Minus längden vid 1 år som var 77. Och dividerar vi det med tiden, eller åldern, x2. Så ser vi att vi är ute efter hur mycket personen har växt under de här 3 åren. Vi kan lika gärna skriva dit enheterna också så vi får rätt enhet direkt. Y har enheten centimeter och x har enheten år. Och beräknar vi det där så blir det en tillväxthastighet på 9 cm per år. Det vill säga den genomsnittliga tillväxthastigheten från 1 till 4 år är 9 cm per år. Ett annat exempel är det här. Vi tänker oss att en person står på en klippa och släpper en sten rakt ner så här. Och då finns det ett sätt att bestämma stenens läge vid speciella tidpunkter eller när tiden går här. Och för att göra det så markerar vi vart stenen befinner sig från början. Och så lägger vi in en lägesaxel. Där sträckan då anger hur långt stenen har rört sig från nollläget där. Sträckan mäter vi i meter. Och tiden som går från det att personen släpper mäter vi i sekunder. Tiden i sekunder och sträckan i meter. Blanda inte ihop s-et där som en storhet och s-et där som en enhet. Men från fysiken då kan vi få reda på att läget som stenen sig befinner sig i beror på tiden. Där vi har sambandet 1/2 gt². Där g är tyngdkonstanten, 9,82 meter per sekund kvadrat. Så vi får 1/2 × 9,82 × t². Och 1/2 × 9,82, det är ungefär 4,9 t². Det vill säga att stenens läge här beror på tiden enligt det här sambandet. Tittar man nu på den här funktionen i en graf så har vi då en ST-graf som ser ut på det här sättet. Vi har tiden i sekunder och vi har läget från nollläget där stenen kastas som vi har kallat för S och det mäter vi i meter. Det här är en andra grads funktion och kurvan till den, eller linjen till den, är en parabel där. Då kan vi fråga oss så här, vad är medelhastigheten? Medelhastighet för stenen i intervallet från 2,0 sekunder till 4,0 sekunder. Det vill säga, vi släpper stenen och så låter vi gå 2 sekunder och så börjar vi mäta. Och så ser vi vilken medelhastighet den har mellan den tidpunkten tills den har fallit till 4 sekunder. Medelhastigheten, Vm, det får vi då som delta S dividerat på delta T. Det vill säga
längden som stenen rör sig under den här tiden, 2 sekunder. Det får vi som S2 minus S1 dividerat med T2 minus T1. Den här parabeln hör ihop med då funktionen ST är lika med 4,9 t kvadrat och beskriver stenens läge när tiden går. Och det vi är ute efter nu, det är medelhastigheten från 2 sekunder. Vi antar att det har gått 2 sekunder där. Och fram tills det har gått 4 sekunder. Då befinner sig stenen i det här på det här avståndet från utgångsläget. Så. Och om vi börjar nu med att titta på hur vi bestämmer T2 och T1 så har vi redan fått det. Därför att T2 det är tidpunkten 4 sekunder. Minus tidpunkten T1 som är 2 sekunder. Det vill säga vi är ute efter det här intervallet som jag kallar för delta T. Men då blir frågan, hur får vi reda på S2 och S1? För vi kan inte läsa av det direkt. Men vi kan se att om det här är T1, då måste det här vara S1. Och där har vi då S2. Men istället så utnyttjar vi nu funktionen. Därför att om vi har tidpunkten T1 som är 2 sekunder, så kan vi ta reda på hur långt ifrån där personen släppte stenen befinner sig efter 2 sekunder. Och det gör vi helt enkelt genom att sätta in 2 sekunder i funktionen för att bestämma läget. Det vill säga 4,9 gånger 2 uppe till 2. Och det vi gjorde var alltså, ja, vi beräknade direkt. Det här blir 19,6 meter. Så efter 2 sekunder befinner sig stenen 19,6 meter nedanför. Och på samma sätt gör vi för att ta reda på S2. Det har vi efter 4 sekunder. Så S2 får vi genom att sätta in 4 sekunder i funktionen. Det vill säga 4,9 gånger 4 i kvadrat. En 4 insatt där. Och då ser vi att stenen har kommit 78,4 meter från där personen kastar den. Det vi skriver in i ändringskvoten här när vi vill räkna medelhastigheten, det är att S2, om vi börjar med det, det får vi genom att sätta in T2 i funktionen, det vill säga S av 4, det var det vi gjorde där, minus S1 som var S av 2. Vi sätter in alltså den där tvåan i funktionen där uppe. Och då när vi har beräknat det så fick vi S av 4, det vill säga 78,4 minus 19,6. Och så delar vi med 4 minus 2 som är intervallets längd däremellan. Och då ser vi också samtidigt att delta S, det är förändringen i S som vi hittar där uppe. Det vill säga sträckan stenen rör sig mellan 2 och 4 sekunder. Beräknar vi det här så blir det 29,4. Och enheten blir meter per sekund. Det vill säga medelhastigheten från 2 till 4 sekunder blir 29,4 meter per sekund. Men lägg märke till nu att det är medelhastigheten. Och det vi egentligen har bestämt då, eller samtidigt bestämt ska vi säga, det är den sekantens lutning som vi får om vi drar en sekant igenom de där 2 punkterna på kurvan. Så samtidigt som vi bestämmer medelhastigheten från 2 till 4 sekunder så får vi också reda på k-värdet för sekanten mellan de där 2 punkterna på den här kurvan. Ändringskvoten, det vi har bestämt då, delta y genom delta x, får vi som 2 olika exempel här.